Välkommen till vår lilla valbaka. Vi har precis blivit gripna av polisen. 15.39, jag bedriver konstapel Apman. Jag står här på Folkungagatan och vi har tagit en knarkare på bar gärning. Jag kommer att skriva ut en delgivningsblankett om misstanke för grovt narkotikabrott. Jag går in på 7-Eleven och gör det. Ja men Sixten, för helvete, vad håller du på med? Chef på det snutkuk. Det är olagligt det du har gjort. Fattar du inte att det är olagligt? Du kan inte gå runt och röka. Nej. Du kan inte gå runt och röka gräs på stan, Sixten. Släpp mig, sa jag. Alltså vad fan, är du 5 år gammal? Du bryter mot Sveriges lag. Jag gör mitt jobb. Kör upp ditt jobb i röven. För en timme sen, en och en halv, två timmar sen. Vi har varit ute och bara chillat runt. Nej, men vi har faktiskt suttit så här bara, är verkligen polisen så här jävla elementär? Går liksom det att vara, alltså får man vara polis och vara så här? Men vi förstår också, alltså kolla här. Alla är förvirrade och det finns typ så här mänskliga aspekter av allting. Men vi tänker så här att när man är i ett sånt läge då att man ska titta någon som man misstänker har rökt hasch, då borde man inte ha rökt hasch. Då borde man inte ha rökt hasch själv. I alla fall inte innan man går på sitt pass på jobbet. Så vad var det som hände här? Jo, men jag mötte upp Frey liksom. Kunde käka lite frukost. Klockan var 4 på eftermiddagen. Inget konstigt med det. Vi glider runt. Hinner gå 200 meter innan det kommer upp någon skön snubbe med H&M-kläder och en schysst bricka liksom. Bara, tjena! Hur är läget här då? Lyst att snacka lite eller? Och så bara gör den grejen. Inget konstigt med det. Bara försöker leta efter grejer. Hittar ingenting. När han söker igenom i väska liksom, reflekterar jag över att han lägger ner något mer läder liksom i min väska liksom. Jag kunde inte koppla vad det var. Jag tänkte inte mer på det då. Det var den situationen som det var liksom. Jag var mer fokuserad på att komma därifrån. Gick och satte oss på en restaurang och käkade lite, drack lite. Sen skulle jag kolla liksom varför de inte hittade det de inte hittade liksom. Och då hittade jag något helt annat som jag absolut inte trodde jag skulle hitta. Så här, kolla här. Alltså det finns folk som inte kan försvara sig själva. Nej. Och jag tror inte att de ska vara utelämnade till olika krigsherrar och wanna. Personerna de anställer nu, det är ju, alltså det är ju krigsherrar liksom. Det är funtade krigsherrar som röker hasch innan jobbet. De röker det konfiskerade weedet som de tar av oss. Så här är det. Vi vill inte ha det du la ner i vår väska. Vi vill inte ha det. Vad var det han glömde? Har du den? Ja. Den här glömde du i Sixtens väska. I min fucking väska. Du la den här i fucking Sixtens väska. Du missade här, men du lämnade ditt lägg liksom. Fattar du hur det här ser ut? Det här ser inte alls bra ut. Ska du lämna ditt tjänstevapen på mitt nattduksbord nästa gång du... Kolla, det här är inget personligt. Det är första dagen på jobbet. För vi vill verkligen inte ha det. Skriv på min nästa Insta-post var vi ska lägga den här. Frey, vinner, spoila slutet. Frey, hatar fortfarande snuten. Frey, rök till gräs på akuten. Alla andra motherfuckers, välkommen in i buret.